Den är stor, den är riktigt stor. Oj, den är jättestor. Ja, jag ser det. Ja! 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 Yes! Ja! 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 Får jag? Nu vill jag ha. Ja, men vad bra åt helvete. Henke måste jobba som gäddresserare eller någonting liksom. Han kan bara vissla så kommer han. Ja, hoven! Vilken jäkla smäll! Bra där, Snorki! Ja, det där! Vi gjorde en söder! Det är inte sant! Oh, det är jättestor! Den är jättestor! Den är jättestor! Bra!